Sedan botten efter finanskrisen har världens börser stigit med flera hundra procent. Det är fantastiska siffror. Det gäller dock att komma ihåg att det finns inget bäst föredatum på en pågående börsuppgång. Vi vet helt enkelt inte om börsen kommer fortsätta upp i flera år till eller om den kommer vända ner imorgon. Däremot finns det en central fråga som är viktigare än andra frågor tillsammans. Och det är hur mycket av de gångna årens avkastning som jag är beredd att riskera för möjligheten att fortsätta få avkastning. Svaret på den frågan är det som kommer ha störst betydelse för den långsiktiga avkastningen. Det är viktigare än exempelvis valet av aktiemarknad. Och efter att börsen nu har stigit i 9,5 års tid så är det förmodligen så också att den är viktigare än någonsin. Under 2018 så har konjunkturen börjat röra sig allt mer i otakt och vi ser en avmattning på flera håll. Samtidigt har centralbankerna gått från maximal stimulans till att börja trappa ner. Dessutom har de politiska riskerna ökat, inte minst då i och med den växande handelskonflikten mellan USA och Kina. Och sammantaget så leder det här till att vi ser en ökad nervositet på de finansiella marknaderna. Svenska sparare har dessutom dubbel risk att ta hänsyn till i och med försvagningen av svenska kronan som vi har sett under året. Den har lyft avkastningen i svenska kronor, trots att den underliggande börsutvecklingen har varit ganska så blandad. Det finns dock en risk att ta hänsyn till och det är om kronan skulle börja stärkas. Och ett sätt att minska portföljens känslighet mot starkare krona är att fokusera på den svenska börsen, exempelvis genom svenska aktiefonder. Andra marknader där vi ser god långsiktig potential det är tillväxtmarknaden Asien och sen är det Japan och Pacific. Däremot i fallet USA så tycker vi att högt värderade amerikanska aktier, en dyr amerikansk dollar och svårbedömda politiska risker gör att man ska vara lite försiktig med just den amerikanska börsen. Vi ska komma ihåg också att risker och utmaningar av olika slag det är ju normaltillståndet för de finansiella marknaderna. Och till saken hör också att de där riktigt allvarliga händelserna som utlöser lågkonjunktur och leder till stora börsfall, de är väldigt svåra att se på förhand. Så istället för att spekulera i när nästa kris kan tänkas dyka upp så gör vi förmodligen bättre i att skippa gissandet och istället fokusera på att börsen är riggad för olika scenarios. Förr eller senare så kommer även den här uppgången att ta slut, men vi vet inte när och vi vet inte av vad. Det vi däremot vet är att det är väldigt svårt att skilja på vad som är en tillfällig sättning på börsen och vad som är början på en större nedgång. Om vi skulle sälja våra aktier så fort det darrade till på marknaden, då är risken också stor att vi sen skulle vänta alldeles för länge med att kliva på igen när väl börsen vänder upp. Den som inte räds ett scenario där portföljen tappar stort i värde, till exempel om kapitalet ska vara placerat på många år, ja, men den gör förmodligen bäst i att behålla sina aktieinvesteringar. Den som däremot fasar över tanken på att portföljen skulle sig halveras i storlek till följd av ett större börsras, den bör överväga att minska risken i sitt sparande nu. Och sättet att minska risken på det är att öka andelen räntefonder i portföljen. Räntefonder är inte särskilt roliga just nu, de ger ingen avkastning att tala om. Men de fungerar värdebevarande och de finns där som en stridskassa att ta utav om börsen har gått ner. Men det är inte gratis. För om jag drar ner på risken i sparandet, ja men då minskar också min möjlighet till fortsatt avkastning om börsuppgången håller i sig. Så återigen blir frågan, hur mycket av de gångna årens avkastning är jag beredd att riskera för möjligheten att kunna fortsätta få avkastning?